Altså, hva Ingen må gjøre går mot inn. denne snubben? Du Karl, eller hva du heter, vil du betale 500 spenn for å gå inn? Bror, hva gjør du? Nei, jeg er ikke så jævla sugen på å betale den jævla fjolten. Skal jeg... Jeg kan anvende mine Fortnite-krefter. Gå inn, du. Har du noen våpen, får du ikke gå inn. Der! Mine Fortnite-krefter. Skyt han, skyt! Nei, gå inn, du. Nei, ja! Dansa, du, dansa, du. MP5-man. Om det går. Nej, jag kommer inte skjuta du, någon på plats. Du, kan du glömma om jag skulle få bort den där personen? Nej, jag kommer inte glömma någonting. Nej. Annars kommer jag få dig att glömma. Jag har tyvärr inte tillgång till vapen. Fan, helvete! Det är så bra anyway. Nej. Jag är aspirant. Det finns inte mycket jag kan göra, tyvärr. Om jag skulle skjuta han, om vi säger att jag har en vattenpistol på mig, skulle du tagit in mig då? Ja, det skulle jag ha gjort. 500 spänn, ge mig det! Ge mig det! Sluta slå! Ey boys, jag fick kokain! Jag fick kokain! Ge mig det! Hoppa! Du måste hoppa! Ge mig 500 spänn! Ey, ey, ey! Du ska ge mig 500 spänn, swish! Ska du inte gå och snacka lite med lillebror istället för att sitta och rollspela en jävla idiot? Jävla vidare, fy fan. Vänta! Men vad gör du, jävla äcklig, min jävla?